visst är det nog mäktigt med den. Nog känns det när den stirrar på oss, fullmånen. Och över hela jorden, genom alla tider, har vi människor sagt ungefär samma sak. Fullmånen har makt över oss, gör oss mångalna. Under fullmåne sägs det att det mördas mer, att fler barn föds, att alla känslor växer. Och under fullmånen är det många, många som inte kan sova. Jag är en av dem. Många långa fullmånenätter så har jag tröttnat på den här sömnlösheten. Så nu handlar det om den där fullmånen. Jag tänker vandra tills jag vet hur jag ska få sova gott. Tills jag vet sanningen om fullmånen och den galenskap den sägs skänka oss. Vi ska möta vetenskapsmännen som säger sig sitta på svaren. Men först möta dem som lever och verkar mitt i fullmånenatten. När vi kommer in med patienter så frågar de ofta, är det fullmåne ikväll eller? Akutavdelningar och sådär, de brukar ofta prata om att när det är jobbigt och mycket att göra. Så. Under årets lopp, som när man har jobbat här, så tycker jag att man kan dra sådana slutsatser att på något sätt så påverkar fullmånen människan. Och så kommer då fullmånenattens första larm. Någon har velat ta ut litium för att lugna sitt psyke, men kollapsat på nattöppet apotek. Kan röra armar och ben, tala normalt. Men ni ska åka på det? Ja. Jag vet inte riktigt vad jag ska tycka. Men min mamma till exempel, hon hävdar att hon har svårare att sova. Sen har jag frågat en kollega då. Han tyckte att det ökade med buksmärta. Och just där med oro och psykiskt. Att fullmånen gör mig lite orolig. Ja. Och det är jag är väl lite benägen att hålla med om det. Alltså, men jag har ändå svårt att ta ställning. Jag tror ju att vi människor påverkas av fullmånen. Själv så tycker jag att jag kan sova sämre. Sen i det här jobbet så tror jag att väldigt många inom sjukvården och polis också håller med om att det händer mer grejer när det är fullmåne. Folk blir lite galna helt enkelt, målgalen. Ja, eller mår dåligt skulle jag nog vilja säga. Mår mer dåligt än vanligt. Fullmånen har alltid varit ondska över himlen. Bland sjömännen sa man att den som sover i fullmånens sken förlorar sin syn. Trollen har sin hemvist där uppe och häxorna hämtar sin kraft ur fullmånen. Att dricka månbelyst vatten ger sjukdom. I Platons Grekland märkte de lärde hur fullmånen gav epilepsi. Och jobba natt har vi gjort i dryga 10 år nu. Ja. Så blir det några fullmånenätter? Ja, det blir det.
Fast det är ju så, man tänker oftast inte på det när man går till jobbet att det är fullmåne. Nej. Sen kan det kanske hända saker på jobbet. Ja. Patienterna kanske är lite extra oroliga eller... Men det är ju så, vi människor består ju till största delen av vatten. En viss påverkan är kanske inte helt fel alltså. Hur tänker du då med? Nej, man tänker just på ebb och flod. Ja. Men det är påverkan och det blir påverkan och vi består ju till största delen av vatten och kanske vi blir påverkade också. Ja. Är det personalrummet? Ja, just det. Mm. Jag kan berätta när jag var i England som ångsejvet och jobbade på en ålderdomshem. Mm. Och där hade vi en liten söt tant som vi var tvungna att låsa in i hennes rum varje fullmåne. Och där visste man aldrig på månaderna, vet du, när man kom. En gång satte hon med paraply in i rummet, satte på bänken. Och kom fort, bussen går strax. Och det var liksom helt galet. Och det stämde liksom varenda fullmåne. Så att jag tror på det. Månens kraft går igen i språken. Avoir la lune säger man på franska, att ha månen är att vara galen. Engelskans ord för galenskap lunacy kommer från grekiskans ord för måne, luna. På arabiska har ordet för måne, kamar, gett ordet kamara, att vara sömnlös. Alltså, en sak till som man säger världen över. Fullmånen har makt att få fart på barnafödslarna. Under fullmånen, sägs det, blir det värre nätter på förlossningsavdelningen. Och det är fullt. Det är fullt i Stockholm. Nu är det fullt. Eventuellt när Södertälje har någon plats. För det man brukar säga då bland barnmorskor är att det händer oftare på fullmånenätter. Alltså jag kan inte säga att det är fullt oftare på fullmånenätter. Okay. Och jag vet inte, det är väl bara en sån här känsla att det är kanske mer krångel på fullmånenätter eller om det är liksom generellt mer. Det behöver inte vara så att mycket att göra behöver inte betyda att det är mycket patienter. Det kan vara mycket med de patienterna man har. Jag kan inte säga, det finns ju liksom ingen forskning som säger varken det ena eller andra, utan det är ju mer en känsla kanske. Mm. Men i natt är det att göra? I natt är det att göra. Och så har det då fötts ett fullmånebarn. Vilken söt nos. Mm. Grattis. Var det första? Ja. Stor. Mm. Liten klump. Känner ni till det här med att det är lite fullmåne? Nej. Jag har inte ens sett himlen med den närmsta 48 timmar. 48 timmar? Nej, 24 timmar i alla fall som jag har varit här inne. Ja. Panknapp var det ute någonting. Så nej, det har jag nog inte tänkt på. Mm. Ska vi göra med tvåan? Eller och se, över en tavla på förlossningen så sätts det upp knappnålar för de nyförlösta. Rosa för flickor, blå för pojkar. Men så de här gula som markerar när det är fullmåne. Varför? Jag tror att fullmåne påverkar människor. Sen vet jag inte hur det påverkar. Och då är väl barnafödande det här med vattenavgångar och fullmåne. Och att det är någon sån här
i min värld kanske skröna då, men den finns ju ändå där någonstans som en tanke. Månen har alltid haft kraft, bevisligen påtagligt, över själva vår planet. Månen föddes till att bli en bortstött del av vår jord. Så här. När vår planet var ung och oformlig, het i flytande lava, rusade hit en främmande himlakropp. Kollisionen blir oerhörd och stora delar av vår mjuka planet slungas ut i rymden med de krossade delarna av himlakroppen. Under årmiljoner samlar sig så bitarna för att forma något nytt. Måne och jord, vars dragningskrafter nu slingrar sig om varann tills månen slipats till att få sin form, grå, kall och tyst, utkastad från sin moder. Och månen kom att redan från början forma vårt liv här på jorden. Med tidvattnets skiftningar lockades de vattenlevande djuren upp på land. Med sin dragningskraft låste den vår jord till att luta en aning mot solen. Och det ger nu årstidernas kontrollerade växlingar. På så sätt har den grå, ensamma, kalla månen gett liv till jorden. Styrt allt liv på jorden. Irene, vad tycker du om månen? Ja, den är ljus. Bosnien kom du från början, va? Vad säger man om fullmånen där? Det sägs att folk blir tråkiga när fullmånen är uppe. Och det beror mest på vätskan i kroppen som åker upp på något sätt. Men du är inne på att det är någonting med vattnet, tidvatten då? Ja, precis. Ja, det är precis samma sak som med havet. Och då blir det inte samma konsistens som normalt, så att säga. Så det är något sånt som påstås i Bosnien. Vi får väl se. Hur är det med det där? Hur är det med det där? Romarna såg att fullmånen gjorde oss galna. Vid fullmånen blev det mer dagg än annars, märkte de. Och då var det självklart förkunnade vetenskapens Plinius den äldre att vårt våtaste organ, hjärnan, även den blev allt för fuktig under fullmånen. I fullmånedaggen, sa romarna, drunknade vårt förstånd. Vad säger vetenskapen idag? Vad säger de som jobbar i natt? Vi är på väg mot svaren. Är det lugnt ikväll? Ja, det är lugnt. Fortfarande? Fortfarande. Men det är fullmåne i natt. Det är fullmåne i natt. Oj, oj. Inte bra. Nej. Det visste jag faktiskt inte om. Är det värre då, eller? Jag tycker man märker skillnaden faktiskt. Vad gör folk då?
Jag vet inte, de blir tråkiga. Av någon anledning. Fullmånen har alltid stått för förändring, mot det förvridna. Det är fullmånen som gör att varulven tar sin form. Naglar blir klor, håret växer, sinnena stärks. Djuret i människan släpps fritt, våra inre våldsamma drifter lösa. Till att rusa över taken, döda för rått kött, ta det vi vill ha och sen yla tacksamt mot den där fullmånen. Situationer som inte existerar i normala fall. Alltså man kommer i oskriveri mest. Så att, och sen tror jag att vissa människor blir mer påverkade utav månen. Så att alla känner nog inte av det, men de som är känsliga, de reagerar. Ja, folk är lite mer konstiga. Hur då konstiga? Ja, det är svårt att säga. Nej, alla säger samma sak. Ja. Nej, jag speciellt är det. Det har alltid varit. Så målgalen och sådär, det är inga främmande ord inom poliskåren? Nej, det kan jag säga. Vi är fullt medvetna om när det är fullmånen. Blue moon, you saw me standing alone without a dream in my heart, without a love of mine. Hur pratar man om det här med fullmånen inom psykiatrin? Det finns alltid lite sådär frågetecken, tror jag. Folk är lite undrande. Kan det vara någonting eller är det bara skrock? Och många är väl av den åsikten att det är bara skrock faktiskt. Men här, folk säger att ofta att man har svårt att sova under fullmåne. Och om man då drabbas av sömnbrist och man har psykiska problem, vad kan hända då? Depression, förstås. Uppvärmning, hypomani, mani. Så då kan sömnbristen ställa till det lite? Absolut. Sömnbrist det är något av det första vi behandlar. Det är de här basbehoven, sömn och föda. Det är många tillstånd som går över i princip bara genom sömn. Följer vi i spåren av den forskning som sökte sanningen mellan måne och galenskap. I årtusenden hade det berättats människa till människa om fullmånens kraft. Hur vi såg, hur vi ser tecknen runt omkring oss. Känner av vätskorna i våra kroppar. Men allt var just sägen, var myt. Vetenskapen steg fram i viljan att visa oss något mer. Studier, fakta, sanning om fullmåne och människa. I slutet av 60-talet i Miami, Florida, tog sig en psykiater an uppgiften att undersöka månens makt. Han hette Arnold Lieber och ställde sig nu frågan: hur kan jag mäta människans illvilja och mörkaste sidor? Hur kan jag kvantifiera människans ursinne och galenskap för att se om det stiger med fullmånen? The stars were shining bright above, and it seemed to me to be a perfect night for love. The moon was yellow and the night was young. A smile brought us together and I was wondering whether we'd meet again someday. Psykiatrin har alltid haft svårt med det där att objektivt mäta hur tokigt någon beter sig. För det som för vissa kanske är ren galenskap, kanske andra
bara se som lördagsnöj. Normalt. Men så såg sig Arnold Lieber finna den statistik som med samma kalla definition världen över kunde mäta människans mörkaste sida. Statistik över mord. På Miamis bårhus skulle människans ondska vara mätbar. Här chefade den legendariska obducenten Joseph Davis, mannen som tagit hela USA:s rättsmedicin till högre nivåer. Here we go, sir. You got it? Okay. Most of what we deal with are trauma-related deaths. Yeah. This office has over 3,000 deaths a year that it investigates. Yeah. Each color is coded, so homicide is one, traffic is another, suicide is another. Nu kunde vår månmordsforskare få hjälp av ny unik statistisk lyx. För i princip alla utförda mord i Miami under de senaste 15 åren fanns tidpunkten på pränt. Alltså inte bara en angivelse för när den ofta fördröjda döden hade inträtt, utan exakt datum, ofta klockslag för när själva brottet ägt rum, tidpunkten för när ondskan tagit form. Och så, längst in i bårhusets arkiv ligger de. De är kvar här, lite slarvigt slitna mapparna, de data som Arnold Lieber en gång använde. Nu gick han igenom alla dessa skott från hagelbössa, pistolskott, strypningar, krossade skallar. Alla de här morden genom sent 50-tal, 60-tal till tidigt 70-tal. Och sen återstod bara att jämföra alla de här illdådens tidpunkter med de gångna 15 årens fullmånedatum. Och snart stod svaret som i eldskrift. Mellan fullmånenätter och mord fanns ett klart statistiskt samband. I klartext, under fullmånen mördade människan mer. The medical examiner will be using one of these lights in order to examine each of the organs on this board. This is a dissection board. Each organ is taken out of the body, the organ is weighed, the information is recorded on the whiteboard, and then the organ is put here on the dissection board, and the pathologist will examine the organ, and they have to be able to prove in a court of law why this person died. Even if it's very obvious, like in a gunshot homicide, it still has to be proven in court. Arnold Lieber hade lyckats att nu mäta människans galenskap. Måttstocken var mord och vansinnet växte med månen. Det var precis som man sagt på gatan genom alla tider. Och i en vetenskaplig studie så syntes den nu, sa Lieber med anhängare. Fullmånens påverkan, stark och blek som självaste döden.
När så Arnold Lieber här i Miami sett hur morden ökade med fullmånen fortsatte han genom statistiken. Och så 1978 publicerade han sina samlade resultat i boken The Lunar Effect. Och här ger han rätt till alla de vi mött i Sverige. Ambulansförare, sjuksystrar, poliser. På alla ställen där man någonsin sagt att fullmånen får olyckstal, galenskap och våld att öka, där såg Arnold Lieber nu hur statistiken skenade. Studierna talade samma språk som myterna, sägnerna skrevs ut i form av diagram. Och Arnold bodde vid havet. Bortom horisonten i öst, Bahamas, i söder Kuba och resten av Västindien. Men det här väldiga vattnet vid Floridas kust är ändå bara en liten bråkdel av alla de oceaner som varje dag lyfts av månen i tidvatten. En kraft som syns, som känns. People, they don't know the ocean and they got afraid that anything happened. A lot of people, they tell me, there is a shark here. They say, well, that's the ocean. You know, it's the ocean, you know, that's another world. That's my nickname is a dolphin man, because I swim with the monofin in the ocean. And the wild dolphins. You know. So the tide is going up now? Yes. When it's a full moon, it's going to be the highest tide and the lowest tide. So that's what I have, because there is more attraction from the moon to the earth when there is a full moon. But I heard, when it's a full moon, for some people, there is a unbalance, you know, the mind. There was this Miami guy, a scientist, who connected the tide to the disturbance in the human mind during the full moon. Yeah. So, yeah. That power there. Mm-hmm. Yeah. This is a place to see it. När månen rör sig över jorden lyfter månen hela tiden det vatten som är närmast. En gigantisk avlång havsvåg följer som månen på dess vandring runt vår jord. Och vid fullmåne, då måne, jord och sol ställer sig på rad, samverkar dragningskraften mellan de tre himlakropparna till att göra tidvattnet som kraftigast. Springflod, säger vi, om det största tidvattnet, det vid fullmåne. Arnold Lieber menade att samma sak händer i människan. Ungefär som romarna en gång sagt, som vi hört så många säga, sa han nu, att månen stör vattnet i oss. Att vid fullmåne, då tidvattnet är som kraftigast, blir vi galna av ebb och flod i våra kroppar. Crazy stuff happens here every day. In Miami Beach, for some reason, crazy stuff always happens. So, I don't know how much of it I can blame on the full moon. But do people like on the forest talk about the full moon? Some people, like, because obviously if there's a full moon and something crazy happens, people tend to blame, you know, say, oh, it's the moon, you know, people, you know, they're expecting it. Och tidvattnet i våra hjärnor, det står idag som fundament för de som vill tro på fullmånens kraft. För de som vill tro att fullmånen skapar olyckor, våld och starkare känslor. För de som vill tro att det vi hittills hört om fullmånens makt är sant. De som inte vill tro. De hittar sin förkämpe i James Randi, magiken 10 mil i norr, Fort Lauderdale,
fortfarande Florida. Yeah. Han blev känd när han plockade isär skedböjaren och enligt många storskojaren Uri Geller. Idag driver Randy en stiftelse som bland annat lovar att dela ut $1 miljon till den som kan bevisa förekomsten av något övernaturligt. Än har ingen fått miljonen. Men James Randy, han har vunnit otaliga priser för att vara han som skärskådar myter. Han som vrider och vänder på alla bevis för att sedan avkunna sin benhårda dom. Ska någon plocka ner månen från sitt himlafäste, så är det han nu. The truth about the full moon, well, I think that the effect of the full moon has been grossly exaggerated over the years. It's become part of folklore. Tests have been done, research has been done. What they have done is they've taken graphs of full moons and they superimpose them over crime records. They don't coincide at all, except under minor crimes only. Bicycle thefts are much more common during periods of full moon. That has nothing to do with the influence of the moon. It's just a matter of practicality. You can see better and you can find bicycles much better with a full moon. But murders, homicides, various things like that just don't register on that graph. But you know, there are scientific studies like this one from Arnold Lieber, who saw a connection between murders in Miami and the full moon. The moon is 250,000 miles away, more or less, depending on the time of the month and the time of the year. That's a long way away. Now, it weighs a lot, sure. It's a planetary body out there, but it's far away. It's right above us. It's always there. Not always directly above us. It's on the other side of the Earth from time to time. And that's how the tides come about. The point is that the gravitational effect of the moon on the human body, this book weighs what, 60 grams, 80 grams, I don't know. But the effect of this book on my brain at that distance is tens of thousands of times as strong as the effect of the moon when it's directly over me. That's the gravitational effect. This has more gravitational effect many times over than the moon itself. Jo, månen behöver då just stora ytor hav för mäktig påverkan, menar Randy. Det lilla, lilla vattnet i den lilla människokroppen kan månen omöjligt få något grepp om. Och sen var det grafer och studier. För varje bevis för fullmånens kraft visar nu Randy på 10 bevis emot. Forskare från Australien och USA som visar att det inte blir fler våldsbrott. Data från Spanien och Irland som visar att det inte föds fler barn. Studier från Tyskland och Österrike som visar att folk vare sig blir sjukare eller galnare. Grafer från Kanada och Iran som visar att det inte blir fler olyckor och så vidare. Unisont avfärdande, ingen månmakt. But you know, I met these people in Stockholm, like Pekka and Martin, the ambulance drivers and nurses and police officers, and they all believe in this. Are you saying that they are wrong? Yes, they are wrong, because people have a tendency to notice what they expect to be true. People notice when they're right or when something coincides with their pet theory, but they don't notice it when they're wrong. I mean, you can talk about science all you want, but I still have trouble sleeping during the full moon. But you sleep well when you don't know that the full moon's up, I'll bet. But if you find out that it is a full moon night, oh, I know I won't sleep well tonight. You don't believe that? It's not a case of whether I believe it or not, it's a case of whether it's so. My personal belief has nothing to do with it. My experience has shown me that it's not true. That doesn't mean that it will always be not true, no. It simply means that good research, careful, dispassionate research, in which you don't care what the answer is, you just want to know the truth, that's the kind of research you should be depending on. And look at this library around me. 3,000 books here in this library alone on all kinds of strange woo-woo subjects.
that we have shown are not valid at all. But they have a social effect on people, and we've got to bear that in mind. Again, that million-dollar carrot is being waved in front of you. Why are there not a crowd of people outside here banging on the door saying, I want the $1 million? We don't find that. The question is, why? Blue moon, you saw me standing alone. You want it with ice cream, or you want it heated, or what would you want? I want it heated, and I want it with ice cream, please. Oh, what you a problem. Heated what? With ice cream, too. Right. Without a love of my own. Here's to the full moon. To the full moon, to the beauty of the full moon. That's some weak coffee. A weak. But the thing that still puzzles me is that these things people keep saying all over about the moon, not just in Sweden, but in all over the world. Oh yeah, there is so much the same. I think people tend to develop the same stories. People are the same all around the world. The language may be different, the food may be different, the culture, the way of living may be different, but we think the same way, and I think the same influences are effective for all people. So I think that people have enough things to make them crazy. Politicians, lawyers, people like that. If the moon made us crazy too, then we'd be in deep trouble. So what do you think when you see the full moon? You have to think seriously about it, because it does affect you emotionally, I'm sure. Yeah. Well, it does. Oh, yes. I think it does. It has an emotional effect on you, and I think on young lovers particularly. I think that's one place that has a lot of influence. I'm not a young lover anymore, as you may have noticed. It's a sense of wonderment. You see this great ball floating in the sky there, slowly moving across the sky during the night. But you say it's only pretty to look at. It's an emotional thing. There's no magic in it. No mysterious influences, nothing supernatural or paranormal of any kind. And that can be shown by just examining the data. The proof is there. Pigeon moon, where does your power lie? As you move across the southern sky, you took my pain way too soon. What have you done? Pigeon moon, someday baby, when you want to me, can you find him gone? Just like the wind, don't trouble your so mind. I denna milda förvirring. Vad har vi? Vi har alla de här människorna vi mött hemma i Sverige. Som stått mitt i det liv där fullmånen pekas ut som påtaglig kraft. De som så självklart tror på fullmånens påverkan. Ska de bara ha fel? För samtidigt nu, det här totala avfärdandet som all den samlade kunskapens tjockaste sträck över all den makt som vi människor tillskrivit månen. Nu helt maktlös måne. Ungefär där avgörs det. Efter otaliga telefonsamtal får jag nu tag på honom. Mannen från 70-talet, måne, mord, Miami. Arnold Lieber. Och nu säger han att han inte längre står för det han en gång skrev. Hans studier gjordes om på bra sätt i Miami av andra, berättar han. Och de såg inte sambandet mellan mord och fullmåne. Därmed säger han att han som vetenskapsman måste böja sig. Måste erkänna att han helt enkelt kan ha råkat ut för en statistisk slump eller ha räknat fel. Och sen vill han inte prata mer. Inte med mig, absolut inte framför en kamera.
Kanske att Lieber velat tro gjort allt för lätt för sig, som Randy sa, att se samband som egentligen aldrig funnits, gått lite vilse och valt statistik med hjärtat, inte tillräckligt kallhamrat. Så vi måste nog dreja oss den här aningen små grå drycken som serveras av Randy. Det är nog så. Siffrorna ljuger nog inte. Skulle fullmånen påverka så skulle det synas. Är vi nu vid slutet? Att svaret då ska vara att jag bara sover dåligt om jag vet att det är fullmåne, annars så går det bra. Jo, jag kan nog ta och köpa det på något sätt. Och att sanningen sen då ska vara att fullmånen inte har någon makt alls, bara är trevlig att titta på. Det är ju så de säger. Dagens lärda, fallet avslutat. Men fortfarande nog gnager det, kliar lite, den här skillnaden mellan det som sägs och det som syns, mellan hur det känns och det som visas svart på vitt. Skillnaden mellan människors säkra ord om månens makt och så då den här oemotsägliga statistiken. Men kan verkligen allt det som tillskrivs månen, allt som berättas, urgamla sägner, mycket lika i de mest olika kulturer, kan allt det bara vara en slump? Hur var det längre bak i historien? Kan verkligen allt det som sägs om fullmånen vara sprunget ur ingenting? Oh, thanks a lot, sir. Yeah. So, it keeps the majors off the ground. Uh-huh. Majors gets down on the ground, they all rot. Strax utanför den lilla staden Wolvine i Virginia bor Melville Compton vid en jord som hans släkt har brukat i generationer. Some other kind of cow. That's Charolais. Charolais. Yeah. And them black ones is black Angus. With a good meat, the Angus. Oh yeah. Yeah. Yeah, that's the best. There's a lot of people around here goes by the full moon. They plant potatoes. Back several years ago, people raised corn and they cut the corn by hand. They done it when the full moon, so they didn't have no lights of the night. They hadn't planted a light. If they had a full moon, they could shuck the corn without any other additional lights. So they go from farm to farm. And they harvested at the full moon? Using the light of the full moon to harvest? So that's the harvest moon they did? Yeah. Nu var det annorlunda förr. Fullmånen sken som nu, men man använder den. Människan var vaken. The corn was already out in the field. And didn't have no way to have any lights out there, so most farmers done something else during the day. They'd come in by a night then on the full moon where they had plenty of lights, and they would shuck that corn when the moon shine. Yeah. Have you seen those cornfields? Oh yeah. In the moonlight? Yeah. Oh yeah. What does it look like? It's not much difference in the daytime, because sometimes when you get a full moon, that moon shines just about as bright as this daylight almost. I mean, you can see everything. Världen kanske inte är så snårig.
Kanske behöver månens makt inte alls handla om tidvatten i huvudet, månmagi, mångubbens trolldomskraft. Kanske räcker det med att fullmånen är ljus. Fly me to the moon, let me play among the stars, let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words... Åter i staden, nu Atlanta, Georgia. Jag hittar psykiatern Charles Rison, han som visar sig vara den enda som på allvar grävt i förhållandet mellan vår psykiska hälsa och just månens ljus. You're one of the guy who wrote a paper saying there's no connection between lunacy and the full moon. But that is the same thing that got you interested in the full moon. That's right. It's true. I got interested in it because I was the director of emergency psychiatry at UCLA. So I saw all the people that came in really psychotic, you know, in the ER. And so I started, everybody in the ER, all the nurses, all the doctors believed that things got worse around the full moon. So I started reading about it, and most of the modern studies had found no association. In terms of psychosis, insanity, nothing. And in terms of things like homicides and children being born and automobile wrecks, nothing. Up to the point I started thinking about it, there were really two camps that were opposite of each other. One sort of school of thought felt like that the moon really is very powerful, and it's just that science hasn't found the signal yet, that maybe there's something mystical going on, or science isn't advanced enough to see it. Then the opposite extreme were, you know, like scientific types that just said, well, you know, the idea that the moon has something to do with madness is just it's a fairy tale. I started wondering whether there wasn't perhaps a middle way, a third way of thinking about it that would be, you know, different than either of those extremes. I started wondering if it might not be the case that there was something about the moon that was true once upon a time, but that's not true anymore. And I remember exactly the moment I had the idea. I was giving a lecture on manic depressive illness to all these medical students, and it suddenly dawned on me. I stopped the lecture and sat down and started writing stuff so I wouldn't forget. Suddenly dawned on me, I'll show you something. So in the modern world, most of us really don't have a sense of what true darkness is. You know, we are so completely surrounded by artificial lights day and night that most of us, even when we sleep in rooms that have enough light to be able to see things, so that we really cannot grasp now how completely dark the world used to be. And in fact, even the world's greatest cities were as dark as a piece of coal until just a couple of hundred years ago. And in that kind of condition, when things are very dark, a light source like the moon, like take this light, when we were first here and all the lights were on, we didn't even notice this, right? But now, this becomes a supremely important source of light. So imagine now we're back in the old days, and this is the moon when it's full. And this is the moon when it's dark. And then the moon comes back, and all of a sudden the night is serviceable. So again, in the modern world, you don't notice a little light like this, but in the darkness that existed just even a couple hundred years ago, the moon be hugely, hugely effective as a way to keep people awake at night. Här har vi gubben Melvilles skördemåne. I alla tider var natten becksvart, alla förpassade till tidig sömn, men fullmånenätter vändes allt. Städerna höll sig vakna. Bonden blev kvar på sin åker, och vakna nätter, det passar inte alla. I spent a lot of my life working on mood disorders, especially manic depression. And one of the things that we've known for about 30 years is that if you are somebody that's prone to mania, especially where you become psychotic and lose touch with reality, almost always before a person has one of those episodes, they're deprived of sleep. Full moon would be a significant source of light, and maybe the reason that the full moon is so associated with madness is because it used to be. It's just that it's not anymore. That maybe once upon a time, it was a significant enough source of light that it kept people awake. Whereas now in the modern world, you know, we live surrounded by lights all the time. The effect of the moon is washed out. So it fits the data, right? It fits why people would have believed it in the old days and why you wouldn't see it being true now. It used to be true, it's just not true anymore.
In medical hospitals, at least in the United States, if they're worried that you have a seizure, they'll bring you into a special unit and they'll keep you there with wires on your head until you have a seizure to prove it. And the thing they do is they keep you up. The longer you stay awake, the more likely you are to have a seizure. So, interestingly, in the ancient world, the two things that were associated with the moon were madness and seizures. So the strongest myths about the full moon are the same things that you see in the science. Yeah. Yeah. Här har vi det. Vårt svar på hur allt då kan hänga ihop. Tänk dig en stad förr, menar som på kanske 1000 invånare. Om fullmånen då såg till att man stannade uppe och det då gjorde ett fåtal personer maniska galna under varje fullmåne tillfälligt. Är steget inte långt till att sedan bygga till exempel en varulvsmyt? Idag har månen inte den makten, nu när våra lampor kan vända på dygnet när som helst och störa vår sömn. It's true in fact that it's not good to sleep in a light place. So there's nothing special about moonlight. I mean there's old, now that is a wife's tale. There used to be belief that you shouldn't let your children sleep under the moon and they'd get sick and stuff. But we know that the brain needs darkness. And in fact, one of the problems probably in the modern world is that most of us don't sleep in a dark enough room. And I sleep in a very dark room because even a little bit of light suppresses the release of a chemical called melatonin, which you want to have it released every night so you can sleep well and it helps rejuvenate your body. So yeah, it's not a good thing to sleep under the full moon, or, you know, unless you cover your eyes, that would do the trick. You don't want to have your eyes taking in much light when you're trying to sleep. It's not good for your health. Okay. Nothing special about the moon though. So it's only light. It's only light. And that's the whole thing about the moon in general, is that there was never anything magical about the moon. It's just that it was a source of light in a time when the world was very dark. Sometimes science has been accused of ruining people's myths or breaking the magic. And this is a case, perhaps, of breaking the magic, because it really, you know, maybe people do want something more spectacular to be true. But I don't think you broke the magic. I think you just fixed it. Really? You brought it back some, yeah. Well, that's true. Well, compared to the idea that there was nothing to it, I suppose, right? If you have friends in glory land, who left because of pain, thank God of them. Det verkar rätt klart egentligen. Det som sägs om fullmånen idag kan vi inte säga är mer än just myter. I statistiken syns inte det som borde synas om nu fullmånen påverkade. Och egentligen så är väl det rätt goda nyheter. För som James Randi sa, det finns väl tillräckligt mycket ändå som gör oss galna. Och helt fel behöver de ju inte ha alla de vi mött som tror. För mycket talar ju för att det finns en sanning någonstans i myterna. En sanning från förr då månens kraft var verklig och stark via ljuset. Då vände fullmånen natt till dag och ett fåtal föll i mani till att bli den vilda, lilla sanna procent som då kanske födde myten om galenskap, varulvsbeteende under fullmånen natt. Sant då, kanske. Mindre verkligt idag. Nu när glödlampor och lysrör har slagit ut vår månens kraft. Och ändå, om det nu känns torrt och trist att månen inte har all den makt som den så ofta tillskrivs, den makt som den kanske då en gång hade. Om vi nu önskar att det fanns en sån kraft, en måne som bjöd upp till galenskap och lossade på våra tyglar så där en gång i månaden, så är vi nu fria att välja själva istället. Att vara lite mångalna när vi så behagar.
Well, it's a marvelous night for a moon dance, with the stars up above in your eyes. A fantabulous night to make romance, neath the cover of October skies. You know, the night's magic seemed to whisper and hush. You know, the summer light seems to shine in your blush. Yeah.